Idag så är temat för den här gudstjänsten Gud i mina relationer. Och det är ett tema vi kommer ha flera gånger som nästa termin. Och just idag kommer det handla om relationen till mig själv. Kan man ju fundera på vadå? Den är väl bara, är det någonting att säga om den? Men jag tror det finns någonting att säga om den. Vi ska be tillsammans. Jesus, vi ber att du ska komma till oss. Att du ska komma till var och en av oss. Med din bild av oss. Så vi får upptäcka mer än du är, Jesus. Också hur relationen med oss själva, som vi har till oss själva. Hur du får med den och hur du får hjälpa oss med den. Jag tror att Helige Ande kommer och leder oss och öppnar upp ditt ord för oss. Ja. För er som inte känner mig så heter jag Martin och är en av ledarna här i församlingen. Och vi ska börja med att läsa ett bibelord från Matteus. Och det är en man som kommer fram till Jesus, och han är ett skriftlärare. Alltså han är någon som har mycket koll på Bibeln. Och han kommer till Jesus. Hans intention är att få sätta Jesus på plats. Så han kommer lite så här knivigt, lite tricky fråga till Jesus. Och frågan är så här. Vi läser från Matteus 22. Och vers 36 och framåt. Då kommer frågan så här. Men vilket är det största budet i lagen? Frågan. Och budet är alltså Guds uppmaningar. Guds regler för det judiska folket, och lagen handlar ju om i gamla testamentet. Så att det handlar om, men vad är det största, vad är det viktigaste uppmaningen i gamla testamentet? Frågar han då Jesus om till Gud, och Jesus svarar så här: att du ska älska Herren din Gud med hela ditt hjärta och med hela din själ och med hela ditt förstånd. Det är det största och första budet. Sen kommer ett av samma slag: du ska älska din nästa som dig själv. Alltså, du ska älska Herren din Gud med hela ditt hjärta, med hela din själ och hela ditt förstånd. När jag förbereder det här börjar jag fundera, alltså hjärta, själ och förstånd. Och jag börjar fundera, men vad är vad? Förstånd köper jag. Det kan jag förstå vad det är. Och hjärta, på något sätt kan jag passionerat så jag förstår. Men själen, var kom den in? Och själen eller hjärtat och själen, det finns skillnad här mellan själ och hjärta. Och sanningen är att slutsatsen kom fram till var, nej, jag fattar inte. Men jag tror, och vi ska inte uppehålla oss mer om det, men jag tror att det handlar om i det här för oss, det vi ska ha med oss, ja, det handlar om att vi ska älska Gud på alla sätt, även om sätt vi inte riktigt fattar det, alltså ut och in och fram och tillbaka och kors och tvärs, på ren och skär svenska. Så att då kan vi hoppa över det, om någon vill fundera det som jag är, vad är skillnaden på hjärtat och själarna? Men då säger han att det är det första. Och sen kommer ett av samma slag: du ska älska din nästa som dig själv. I England så kallar man detta the great commandment. Alltså den stora, största, vad är det, uppmaningen? Budet, ja. Ja, alltså det är det största, det viktigaste. På svenska har vi helt annat. Som jag tror är lite intressant, och det är inte så konstigt att vi svenskar har ett helt annat namn. Inte en engelsman är inte så konstigt, men att vi kallar det dubbla kärleksbudet. Och det är väldigt intressant. För att det Jesus säger att du ska älska Herren din Gud. Ja, så mycket kan jag räkna. Sen ska du älska din nästa. Ja. Men sen säger Jesus som dig själv. För mig blir det trippelt. Men som svenskar så har vi sagt att detta är ett dubbelt kärleksbud. Jag tror det ligger lite i vår kultur. För att det är inga problem att prata om att vi ska älska Gud. Det köper vi. Att älska andra, ja. Men det här att älska sig själv. Jag tror att det inte är en tillfällighet att vi bara kallat detta ett dubbelt kärleksbud. Och att vi på något sätt tappar bort det här sista. Att älska sig själv. Och det är det vi ska handla om idag. Den tredje, den borttappade delen är det dubbla kärleksbudet, skulle man också kunna säga. Jesus säger här:
Du ska älska din nästa som dig själv. Det blir intressant därför att han förutsätter ju då att vi älskar oss själva för att kunna älska sin nästa. Eller hur? Alltså han grundade från samma att som du älskar dig själv, så ska du älska din nästa. Frågan är då, går det att älska sin nästa om man inte älskar sig själv? Då funderar de kanske, men vem är min nästa? Jesus har ett exempel på det. Där egentligen slutsatsen handlar om att ja, den du möter är din nästa. Det spelar ingen roll vem han är, vad han gör. På något sätt, om det är en vän eller fiende. Alltså, den du möter är din nästa. Så kan det vara att på något sätt att vän eller fiende ska du älska. Men förutsättningen för det är att du älskar dig själv. Om vi tar Sverige idag så tror jag inte att självkärlek är det som de flesta av oss har. Jag tror att vi har betydligt mer självfördömelse och självförakt eller självhat än att vi har självkärlek. Jag kan ha jättefel, men jag tror att det är det som är vår, om vi pratar som svenskar idag, att det är där vårt problem är. Inte att vi älskar oss själva för mycket, utan att vi inte älskar oss själva. En reaktion av det tror jag finns massor med böcker och massor med teorier där det handlar om att hjälpa sig själv att älska sig. Det kan vara till exempel att jag inför varje möte med nya människor ska säga, men jag duger som jag är. Och så ska jag säga det 10 gånger. Det kanske är att jag ska sätta upp på min spegel hemma att ja, men jag är verkligen vacker. Eller kanske är att på kylskåpet så står det, ja men jag är bra, eller jag är älskad. Jag vet inte om ni har sprungit på eller hört om det, men jag tror att det är många i vår tid och i vårt land som behöver hjälp och gör någonstans dessa försök att ja, men jag behöver få hjälp i att höra att jag är älskad. Jag ska inte säga att de är helt fel, men jag tror det blir utmaning för oss. När man känner att, jag kommer upp och så ser den natten, du är bra. Vad skönt, och sen inser jag, just det, den hänger där för att jag skrev den igår. Då är det inte riktigt lika roligt som om det var någon annan som hade hängt den. Och så läser jag den 10 gånger och så känner jag fortfarande inte att jag är bra. Vad gör jag då? Alltså, när själva teorin är att på något sätt upprepningen kommer förändra hur jag känner det. Så frågan är att om jag känner att ingen älskar mig, kommer jag känna mig älskad om jag bara upprepar det tillräckligt många gånger? Men jag tror att en del av oss är tveksamma att det här skulle fungera. Kanske någon, men frågan är, kommer det funka? Kommer jag känna att ja, jag älskar mig själv efter alla dessa lappar? Och jag tror att det är ett utmaning för oss att innerst inne många av oss känner att är jag verkligen älskad? Är jag verkligen? Duger jag? Ja, men jag tror det är grundläggande människans på något sätt ett grundläggande behov vi har. Och att vi på något sätt jagar efter den bekräftelsen på olika sätt. Men en del har lapptekniken och en del har lapptekniken något helt annat. Ja, men ni fattar. En del har en del skulle lappa till sig själv. En del försöker hitta det på alla möjliga andra sätt. Men jag tror att jakten efter att vara älskad är en jakt vi har. Frågan blir det, men hur gör jag då? Hur gör jag för att kunna älska mig själv? Som på något sätt är för förutsättning för att kunna älska andra, som Jesus säger. Och jag tror att det handlar om att det måste vara Gud som får definiera det här. Det måste få vara Gud som bekräftar. Det måste få vara Gud som på något sätt säger det. Ja, du är älskad. Ja. Det är någon som bryr sig om dig. Då kan man få nämen, betyder det att jag bara tar alla de här lapparna jag har? Men du är bra, och sen skriver man Gud istället för sig själv. Det kanske är sättet. Men problemet är att kommer jag kunna hänga upp mig på den där lappen? När allting annat rasar.
Jag tror att vi där behöver på något sätt inse att ja, men inte bara känslan av att vara älskad av Gud, utan det är faktumet att vara älskad av Gud som vi behöver hitta. Hur hittar vi faktumet då av att vara älskad av Gud? Ja, men jag tror det handlar om att låta Bibeln få hjälpa oss. Alltså att helt enkelt den dagen allting bara är skit. Och jag bara, ja, nej. Ingen tycker om mig. Ingen bryr sig. Och så att få läsa ett bibelord. När det står typ så här att Gud säger, men redan när du låg i din mammas mage så såg jag dig. Då såg jag dig och då var jag glad för dig. På något sätt sedan dess har jag väntat på dig. Och att lite så här ha en vatt på svart, heter inte. Vitt på svart har de inte heller i livet. Svart på vitt har de. Jag kan bara, ja, det är det här. Så hela grunden i att jag, vem jag är och mitt värde och att jag älskar, tror jag måste få grunda sig i Gud. Och inte bara i en känsla av att Gud tycker om mig, utan också rent faktiskt. Men vad Gud har i sitt ord sagt om vem jag är och hur han ser på mig. Då tror jag att då får vi nästa problem. Man får alltid problem. Men nu får vi nästa problem. Och problemet nu blir det här. Ja, men om jag kanske accepterar att Gud har skapat mig. Jag kanske accepterar att Gud ville mig. Men sen har ju jag gjort så mycket skit i mitt liv. Och inte bara kanske i imperfekt, utan jag vill aktivt fortsätta att göra lite dumma saker mot mig själv och mot andra och på alla möjliga sätt. Och då blir det lätt att tänka, ja, så att på något sätt jag hade ett värde. Jag hade någonting som Gud hade gett, men nu har jag slarvat bort. Någonting med ficka. Det är lite dumt att lägga samma ficka som jag har tryckt ner. En mikrofon för en som inte ser. Men nu ska det gå. Jag vet de här ovanliga distrikts. Men jag lyckades hitta en som hade en sedel. Stort. Ni som aldrig har sett någon sedel som fanns någon förr i tiden. Ja. Men värdet av det här är 100 kronor. Det tror jag ingen tvivlar på. Och jag tänker så här fint på något sätt. Om detta är fint. Nej, men det här är ju då. Så här kom det från CV-pressen. Ut som du och jag skapade oss av Gud. Så nu skulle man ju haft typ någon så här gyttja eller någonting. Jag hade tyvärr inte det. Men tänk nu lite gyttja och sen en igelkott som bajsar på den och sådär. Så är ju den väldigt ful. Eller fruktansvärd. Man kan ju tycka att det är ditt, eller, ja, ditt fel nu att du lät en igelkott och bajsa på dig och allt sånt här. Men värdet av det har ju faktiskt inte förändrats. Eller hur? Men värdet är man, ja, eller så Jonas. Men värdet av det här är ju samma sak, eller hur? Jag skulle kunna stå här och spotta och ha mig hela dagen, men värdet kommer faktiskt inte ändras. Inte ens om den här bara slår sig själv. Och gör riktigt dumma saker mot sig själv. Så här. Så kommer värdet ändras. Eller hur? Värdet kommer alltid vara samma. Så oavsett på något sätt vad som händer utifrån på scenen, oavsett vad scenen gör själv, så är värdet samma. Sen kan någon behöva hjälpa scenen, alltså tvätta den och få stryka ut den lite. Men det kanske blir några hela som man behöver tejpa fast. Men värdet är detsamma. Så att han har skapat oss. Vi har gjort saker. Människor har gjort saker. Igelkotten har gjort saker.
allt tillsammans. Amen. Det har blivit fel i våra liv. Absolut. Men värdet är detsamma. Det vi då får göra är på något sätt att acceptera. Ja, amen. Det har blivit fel. Och så får be Gud, ja, men kom. Kom, hjälp och tvätta bort det här som har blivit fel. Men mitt värde har inte förändrats utifrån vad som har blivit fel. Eller vad människor har gjort med. Och sen när man en gång då har fått komma upp och kanske blivit tvättad ren. Att också acceptera. Ja. Ibland blir det inte som man har tänkt. Ibland börjar man göra saker mot sig själv och mot andra som man inte alls vill eller har tänkt. Men värdet förändras inte utifrån det. Jesus hade en lärjunge som hette Johannes. Tack Jonas. Jesus hade en lärjunge som hette Johannes. Han skrev ett brev där han skriver så här i första Johannes brev 2:1. Mina barn, detta skriver jag till er för att ni inte ska synda. Men om någon synder så har vi en som för vår talan inför far, Jesus Kristus, som är rättfärdig. Vad betyder det här då? Jo, men det säger jag. Men jag skriver det här till er för att det inte längre ska bli hopskrycklade som seglar. Att det inte längre ska slå på er själva eller att göra saker mot andra. Bibeln kallar det synd. Men jag skriver det för att ni ska inte behöva göra det mer. Men om det sker, då är det inte så att det är kört eller att världen förändras. Utan om det sker, men då har Jesus som förlåter oss. Han säger här att Jesus vädjar. Men Jesus säger, men Gud, jag går in och jag vill förlåta dig. På något sätt i deras ställe så vill jag stå. Det är som Jesus på när han dör på korset. Och säger att istället för att mänskligheten ska dö, så dör jag. Och så genom mig så ska de få liv. Och precis det är som här som Johannes skrivit. När de strular till det, så har vi Jesus där som den som förlåter. Vilket gör att utmaningen för oss handlar om att den ena biten är att älska oss själva. Och att låta Gud få definiera det. Och den andra biten handlar om att också vara villig att bli förlåten. Alltså att vara villig att bli upplockad ur det här gyckan. Men och nästa steg i det här är ju på något sätt också att förlåta sig själv. För det svåra är ju när man gör samma sak om och om igen. Och man vet att varför är hela friden på det här? Jag vill inte vara så här självisk. Jag vill inte ljuga. Jag vill inte vara avundsjuk. Och jag på något sätt nästan bestämt mig om att du ska inte vara det mer. Och så ändå är jag det. Och jag kanske på något sätt kan acceptera att Gud kan förlåta mig det. För att det har på något sätt landat. Men kan jag förlåta mig själv i det? Men jag tror att samma sak kan det vara. Ja, men Gud, det är du som får hjälpa mig. Det är du som får på något sätt visa att du är villig att förlåta om och om igen. Men hjälp mig då att förlåta. Inte bara andra, utan någon, men hjälp mig att förlåta även mig själv. Och att få leva i den här dubbelheten som Johannes skriver i sitt brev. Jag skriver det här för att ni inte ska synda. Ja. Men om ni syndar, då har ni någon som förlåter er. Alltså att få acceptera båda bitarna av det. Ja. Men jag längtar efter att jag inte ska behöva synda. Jag längtar att jag inte ska behöva göra dumma saker mot andra människor än mig själv. Fast om det sker, då blir jag förlåt. Och på något sätt får leva i det spänningsfältet. Vi pratar om det ibland som termerna så att både vara samtidigt rättfärdig och
syndare. Alltså samtidigt. Fullt ut få leva i gemenskap med Gud. Fullt ut få bli förlåten. Men också samtidigt dagligen halka till och göra, tänka, säga saker som inte är rätt. På något sätt få leva just i den dubbelheten. Så nyckeln då till att kunna älska andra blir då att jag låter mig själv älskas av Gud. Jag älskar mig själv utifrån det Gud ger mig i Bibeln. Och sen accepterar jag att förlåta andra. Jag accepterar att bli förlåten själv. Och jag accepterar också att förlåta mig själv. Trots det. Och så vet jag att mitt värde inte ligger i något sätt vad som händer. Hur smutsig jag blir. Utan på något sätt värdet är i vad som jag är skapad till. Det är där mitt värde ligger. När någon får se, på något sätt få Guds blick, det är då jag både kan älska mig själv och förlåta mig själv. Och vi går tillbaka till Jesu ord. Att du ska älska Herren din Gud med hela ditt hjärta, med hela din själ och med hela ditt förstånd. Detta är det största och första budet. Sen kommer ett av samma slag. Du ska älska din nästa som dig själv. Vi ber tillsammans.